Joakim Johansson är en självlärd bildkonstnär som är verksam i Karlstad. Han är född 1965 och han har målat sedan 1989. Han målar i olja och bilderna de kännetecknas av en fotorealistisk känsla med få detaljer och få färger. Han gestaltar gärna sig själv i bilderna som han jobbar fram utifrån fotografier. På 2000-talet så har hans konst fått mycket uppmärksamhet. Och nu ställer han ut nya verk på Galleri Bergman i Karlstad, där han ställde ut senast förra året. Ja, det är 1 år och 9 månader sedan, tror jag, kanske någonstans där. Ja, nu i år var det väl galet, tycker jag. Jag är trött, liksom. Ja, nej, men det har varit mycket jobb innan för att hinna med, få färdiga saker. Och sen mycket med media och mycket folk, galet mycket folk. Så jag längtar till måndag och gå ner i ateljén och jobba igen. Så. Och vara sig själv, det saknar. Ja, du trivs inte så mycket med all den här, allt folk alltså? Nej, jag är nog den som, på en vernissage så är jag nog den som, om jag går på andra vernissager än min egen, jag är nog den som sitter på en stol och tittar på andra människor. Jag är mer betraktare, tror jag. Så. Fotorealism, hur kom du in på det? Ja, det är ju gränsen med fotorealism. Jag är inte fotorealism enligt alla regler och allting, utan fotorealismen är, det finns 10 liksom lager om det, 10 Guds bud, eller budord liksom. Och jag uppfyller väl egentligen inget utav dem. Sen att målningen är realistisk, och det, jag skulle kunna måla vem som helst realistiskt, men det, även om personen kanske inte ens finns i verkligheten. Så att det är egentligen inte fotorealism, utan det är en blandning av magisk realism eller symbolism eller ja. Hur går du tillväga när du gör dina verk då? Ja, jag nu på senare år då, senaste 20 åren, så har jag väl använt delvis, jag utgår ifrån fotografier på grund av att det är ljuset som man fångar. Ljuset är allting liksom. Och då, med en kamera kan du ju fånga ljuset. Och sen använde jag fotot i, vi säger, första veckan. Om en morgon tar 3 veckor så använder jag den första veckan, fotot. Sen så lägger jag bort det och går vidare och försöker att göra varje bild så mycket detaljer, så lite detaljer som möjligt, så att det blir rent liksom. Så uttrycket kommer fram. Uttrycket är viktigare än bilden, om man säger uttrycket. Men de här bilderna med människor, arrangerar du mycket då eller? Nej, de enda som jag har arrangerat är bilderna på mig själv som jag arrangerar. Och sen någon, men det är nog bara de jag själv
när jag gör min, som många säger, självporträtt, men det är ju inte självporträtt, utan jag använder mig själv som modell för någonting annat. Och då redigerar jag, eller resurserar jag mig själv hela tiden. Och tar kanske 50 foton i olika, med strålkastar och liksom bygger upp, och till slut hittar jag ett uttryck där. Så, ja. Du hittar liksom motiv runt omkring när du rör dig runt omkring i stan och så där. Ja, men det är nog en sak som jag lärt mig. Liksom, det krävs ett tränat öga. För jag har ju kompisar som har köpt kamera till exempel, och som vi går ut med kameran tillsammans, så säger de att det finns ingenting att plåta. Och då ser jag motiv överallt. Så det är ett tränat öga liksom. Sparsamt med färger också. Är det en tillfällighet eller? Nej, men det har jag gjort med i början när jag målade utomhus och så var det ju färger, och det var, du vet, jag mötte kompisar som Van Gogh och du vet Monet och ja, men allt det är mycket starka färger och så. Och då blev jag till slut väldigt trött på färger. Jag fick liksom, det är information som bara pepprar emot den hela tiden. Färger liksom. Jag får inte ro i själen. Så då liksom kände jag liksom, nej. Så att jag försöker dra ner på färgskalan. Och så försöker jag ta bort så mycket information som möjligt. Och information, det är ju allt som är i en målning liksom, är information. Och har du mycket plotter med överallt så blir det för mycket information. Så jag vill, det är väsentligen en bild. Det är det som är, som om man kan gå direkt på det istället. Det är väsentligen en bild, så är det mycket enklare. Och mycket, det blir mer träffande också. Så du skalar bort grejer i de här fotografierna som du jobbar utifrån? Ja, absolut. Jag tar bort så mycket jag kan. Om jag ser den saken vi har målat, så vill jag måla den saken. Och sen kanske det är saker överallt så. Och det vill inte jag med. Så, och sen kanske målningen står länge. Och sen så ser jag igen och så tycker jag, ta bort det där och lägga till någonting där eller beskär bilden igen. Och då blir den bra liksom. Så det är att ha en målning stående i ateljén i ett år är egentligen bara positivt så. Så jobbar lite med många målningar på en gång då? Ja, jag brukar, eftersom jag målar olja så brukar jag väl som mest, jag har lagt kanske 5 målningar på gång samtidigt så. Men normalt sett så vill jag ha kanske 2-3 så. Men nu kan du leva på gasen i alla fall? Ja. Och det är skönt? Ja, det är det ju. Jag har ju aldrig haft ett vanligt jobb, så att jag är ju tänkt att gå upp 7 på morgonen eller 6 och gå iväg till, nej, fy fan liksom. Det är inte jag, kan jag säga. Nej, jag är utbildad verkstadsmekaniker. Ja. Och i tvåan på gymnasiet så hade vi stämpelklocka på KMV. Och det var nog den värsta tiden i mitt liv. Så. Nej, jag är konstnär. Och född konstnär kommer dö konstnär. Liksom. Oavsett hur det går.